förena sig med den. Mm. Amen. Jesus, vi tackar dig för ditt ord. Amen. Tackar dig för pingstdagen. Du kan göra precis vad du vill. Vi ber om en ny pingst här över vårt land. Över våra nordiska länder, över Europa, över världen. Låt din heliga ande blåsa. Låt den falla här som får honom. Gör det igen. Amen. Med tecken under. Människors förändrade livsstil. I Jesu namn. Amen. Varsågod och sitt. Ja, det här är ju en häpnadsväckande historia. Jag kommer ihåg när jag blev kristen. Och var på mitt livs första pingst. Högmässa, jag var kristen i Svenska kyrkan i samband med konfirmationen. Och första, och sen jag förresten fortsatte också högmässor, så fanns det en viss diskrepans, olikhet mellan den här berättelsen och vad jag upplevde i kyrkan. Det var en fantastiskt bra kyrka som jag blev kristen i, så det är liksom ingen kommentar, det är bara olikheten inför upplevelsen. Jag satt och lyssnade på texten och tänkte, vilken lång text som det är den här söndagen. Som läses då i gudstjänsten. Tills jag någonstans i mitt inre hörde en röst som sa, ja, men lyssna på vad som berättas, Hans. Det är det som är viktigt. För det här är vem jag är. Och plötsligt så hör jag hur Gud börjar berätta om att han har vägar till att klara av att kommunicera till alla folk. För det här är världshistoria. Och det är Guds frälsningshistoria. Jag hörde någon gång en predikant som talade om när Jesus kom tillbaka till himlen efter hans uppståndelse. Och han under 40 dagar hade vandrat med sina lärjungar, undervisat dem och nu lämnade dem. Och sa, vänta nu på den heliga ande. Och det var ju 11 stycken lärjungar där och så 120 så småningom då som möttes till bön. Och de är i bön och de väntar på någonting som är likt Jesus. Jag ska sända er en annan hjälpare, lovade Jesus, som är av samma sort. Så de förstod ju att det var kraftfullt, men de visste ju inte vad den här erfarenheten skulle betyda. För det är helt nytt. Och de är i bön. Alla är församlade, till och med säger Lukas, den här dagen på pingstdagen. Vilket ju är bra, man ska inte vara borta när det kan hända världshistoriska saker. Det gäller att vara där. Men tänker att missa den här dagen. Ah, jag är lite trött idag. Så att stanna hemma och titta på tv istället. Det är ett misstag. Om man kollar på pingstdagen. Ja, men det kan ju hända igen liksom. Ja, det kanske inte händer på det sättet riktigt. Nå, hur som helst, de är samlade. Jesus kommer till himlen. Och berättar om vad han var med om. Och det är klart, de vet ju det. Men de vill höra det av Jesus också, säger den här predikanten. När han återberättar historien och så. Säger han så här, änglarna nu, de har en väldigt viktig fråga, men de vet inte riktigt hur de ska få fram frågan. Och det är ungefär den här. Okej, okay, så nu har allt det här hänt, du har dött i deras ställe, du har försonat faderns vrede över synden. Du har burit den, du blir gjort till synd. Du har bringat frälsning och du har uppstått från de döda, du har gett evigt liv till var och en som tror. Och nu har du instruerat dem och visat dig som uppstånden och så och nu väntar de. Och det är klart att vi har en liten fråga, då kommer det någon fram i så småningom, änglarna då. Vi har en liten fråga. Om inte det här fungerar nu med de här 11 och de 120, vad har du då för plan? För det är klart, änglarna hade ju då, säger predikanten, de hade ju varit med och sett hur Petrus hade förnekat. Och de hade sett Thomas, och förstås Judas. Men de visste ju att det här var bara vanliga människor. Och så de hade frågor att säga predikanter. Och sen så tittade de på Jesus. Liksom, finns det någon B-plan om det här inte fungerar med den heliga ande? Vad är planen då? Och då säger Jesus, säger predikanter, nej, jag har ingen annan plan. Jag satt och lyssnade på det och tänkte, ja, det där är lite insiktsfullt att ställa frågan från Guds perspektiv lite grann, eller från änglarnas perspektiv. Gud har ingen annan plan än att det här ska fungera. Världen kommer att bli frälst, åtminstone de som kommer att ta emot evangeliet som ett tecken på att Guds plan är genomförd.
Världen kommer att få höra om evangeliet. Församlingar kommer att planteras. Människor kommer att komma till tro för Gud. Vers 47. Jesus frälser människor. Herren låter var dag människor komma till tro. Och det pågår för fullt. Så planen genomförs. Men man kan ju förstå, åtminstone den mänskliga biten i oss, förstår ju änglarnas frågor utifrån den här berättelsen. Om inte det fungerar, liksom, de är ju bara vanliga människor. Hur ska det då bli? Så svaret är väldigt viktigt. Det är att jag har ingen annan plan. Det här är Guds plan av evighet. Av evighet. Så det här är frälsningshistoria och det här är världshistoria. Och det är klart att människor då, de som lyssnar och människor genom historien som läser det här, de tror ju inte sina ögon. Jag läste några kommentarer då inför predikan idag igen. Och då så säger någon av dem så här, ja, det här är ju lite speciellt det som hände på pingstdagen. Och det här är ju inte den normala erfarenheten, den om tungotal, utan den som Paulus talar om i andra, eller första Korinthierbrevet 12 och 14 och för all del kapitel 13. Det är en annan typ av tungotal. Det är inte den här sorten, det här är speciellt för det här tillfället. För det är lite svårt och lite utmanande att tänka sig att Gud faktiskt sätter alla typer av naturlagar ur spel. Plötsligt kan människor uppfyllda av Guds ande tala i nya språk. De profeterar om kommande dagar och Petrus fångar hela uppmärksamheten. För ni måste tänka på, det här är liksom 100 000 människor som plötsligt skockas till en väldigt liten utrymme utanför det här huset där de är i bön. Kanske mer. De räknar med att ungefär 200 000 människor kan ha bott i Jerusalem den här tiden. Och så kommer Petrus ut och plötsligt när de har varit ute och predikat på alla de här okända språken, de 120 som nu blir uppfyllda av Guds ande. Därför att Gud kommer som en mäktig vind och som eldstungor kommer han och uppfyller dem. Och fundera bara lite grann på det här att han uppfyller dem. Vi tänker ju, och jag har varit pastor och predikat i 43 år, så att jag har sagt det också, att Gud kommer alltid som en gentleman och han kommer försiktigt och människor kan få svara ja på hans kommande. Men det verkar inte vara så på pingstdagen riktigt, utan här kommer Gud överväldigande. Eller hur? Det verkar ju inte hans liksom fråga, är ni med på det här? Utan pang bara så kommer det, för nu handlar det om andeuppfyllelse. Och jag har ingen annan plan, det kanske är ett bra ord att tänka sig in lite grann. Det här kommer att hända nu och ni är förberedda. För vi som vandrar med Jesus och de här som vandrar med Jesus, de är förberedda. Gud har all makt och han vill någonting och han vill sätta dem i rörelse. Så nu kommer Gud överväldigande över dem. Han fyller dem, han förändrar dem och de är uppfyllda av, tänker jag mig då, att se Gud. Se Gud. Förut hade Jesus varit ibland dem och de såg Gud så. Vi har sett hans ärlighet. Vi vittnar de om apostlarna. Vi har sett hans ärlighet. Såg hur han dog. Vi har sett hans uppståndelse. Men nu ser de den tredje personen i gudomen som alltid har funnits där. Och de vet för att de vet för att de vet. Genom sin egen förändring av hjärtat och tanken och livet och kraften. Att nu händer någonting som för alltid kommer att förändra oss. Mötet med Gud. Och det är vad som händer med människor som blir fyllda eller döpta. Vi använder två ord i kristenheten för erfarenheten av att första gången möta en helig ande som person. Det förändrar oss. Det uppfyller oss. Det doppar oss i kärlek. Men framförallt, som Jesus säger, ni ska få den helige ande och då ska ni få kraft att bli vittnen. Det är ingen diskussion om det känns bra eller sådär, utan när ni får den heliga ande, då kommer kraft över. Ni får ord och bilder och förståelse och till och med nya språk för att evangeliet ska gå till hela världen. Så när de upptäcker att det står 100 000 människor eller så utanför fönstren och väntar, eller om de hade fönster men om de öppnar luckorna där, så står det en massa människor och säger, vad är det här för någonting? För vi hör ett ljud och vi ser eld som kommer över det här huset. Vad är det som händer? Då inser de, här måste vi gå ut och berätta. De 120 går ut och de börjar predika och de kan plötsligt hebreiska och de kan egyptiska och de kan grekiska förstås och de kan alla de här språken. När jag sitter på högmässan där
och funderar över deras språk, tänker jag, det här är ju förmodligen alla de då viktigaste språken som räknas upp. Plus några stycken till. Och alla är ute och predikar och får grupper omkring sig som hör sitt språk talas. Och så plötsligt börjar de berätta om vem Jesus är. Och frälsningshistoriskt har vi lärt oss. Pingston, det är liksom början på den yttersta tiden. Det är det Petrus säger. Det här är början på den yttersta tiden. Så ställ aldrig frågan, när börjar den? För den börjar på pingston. Gud sänder sin heliga ande. Vi ska se det alldeles strax när vi kommer djupare in i texten. Där börjar den yttersta tiden. Gud sänder sin ande. Och nu börjar ett helt nytt kapitel. Förut handlar det om att den heliga ande kom över vissa personer. Profeter, kungar, profetisser, alltså domare, människor som hade en speciell uppgift. De fick särskilt mycket heliga ande. Nu efter Jesu död och uppståndelse så har förlåten, alltså skynket, tygstycket eller vad du vill, som fanns i templet mellan det allra heligaste och det folket kunde vara och bära fram sina offer. Och en gång om året fick man gå in bakom det. Överste prästen som representant fick gå in och säga, vi har syndat. Gud förbarmade över oss. Han var den enda människan som en gång om året fick gå in där och nalkas Guds härlighet. Plötsligt när Jesus dör, då brister den här och det är öppet för varje människa att komma in till Gud och möta honom. Alltså det Jesus gjorde har verkligen skapat en ny situation. Och pingstdagen understryker det, för den säger, den heliga ande är nu utgjuten över allt kött. Era söner och döttrar, till och med äldre män som jag, vi ska profetera och bära ut Guds budskap om vem Jesus är. Och det är vad som händer i den heliga ande. Så pingstdagen är ett stort löfte om att vi är en ny tid i förhållande till Gud. Och Gud kommer nu att vila över varje person som tror och uppfylla honom och henne. Och sända henne ut. Så går det nyheten. Så när de profeterar och bär fram ordet då och använder tungotalet som ett instrument i den här situationen, så handlar det om det. Alla ska få höra om vem Jesus är. Fundera över det, att du plötsligt står där bland de här 100 000 plus då människor, och plötsligt så talar du med en grupp ifrån Libyen till exempel, och så kan du deras språk. Och du måste ju stå och fundera då när du står där. Varifrån kommer det här? Det här är långt bättre än vad jag kunde tänka mig. Liksom. Här är vi i bön. Jesus har lämnat oss. Nu kommer den heliga ande och det är bra för er, säger Jesus. Hur kan det vara bättre än att Jesus går här? Har säkert många kristna tänkt. Men den heliga ande, säger Jesus, det är bättre för er. Det är bra för er att jag går bort, för då kommer den heliga ande. Och plötsligt så förstår de ju det. Gud kan göra precis vad som helst. Han är mäktig att göra precis vad som helst. Och plötsligt står jag här och talar libyska, eller vad det språket hette på den tiden. Och de här människorna förstår, jag vet inte ens vad jag säger. Men jag pratar om Jesus uppenbarligen. Jag pratar om Fadern, jag pratar om den heliga ande. Jag berättar om Guds mäktiga gärningar. Hur han kan uppväcka till och med från döda. Och hur han kan fylla dig med liv. Och så byggs en tro bland alla de här människorna inför Petrus predikan. Men jag kommer dit om en liten stund. Jag brukar berätta historier om lite grann om det jag håller på med. Och Lotta och jag, som ju var med och planterade den här församlingen, lämnade ju vårt pastorskap till Sofia Jol för ett halvår sedan. Vi involverade i ett arbete bland annat i Nepal. Och jag ska berätta en historia som några av er har hört, men några av er har ju inte hört den, så låt mig berätta den igen. När jag var där i fjol, i maj, i 2 veckor, så står jag och predikar i den bibelskola som vi då samarbetar med i Kathmandu. Och i Nepal pågår den här typen av väckelse som pingstdagen berättar om. Den heliga ande faller över människor. Och under lektionen så får jag ett tilltal om några stycken personer där. Jag ser en bild nämligen på hur de som små barn, det sitter 40 ungefär plus studenter i rummet. Jag ser att några av dem har deras föräldrar burit fram, och när de var svårt sjuka så bar de fram dem, för de var hinduer vid den tiden. De bar fram, de offrade dem till avgudar, till hinduiska gudar. Men inte bara det, i offret så ingick också att
djur hade offrats. Så det fanns blod som hade offrats tillsammans med de här barnen. Och vad som hände var att de blev friska. Men så i slutet av det kunskapsordet så är det här med, och det här är viktigt. Jag säger så här, men ni vet också om att ni har blivit skadade av den här erfarenheten för resten av era liv fram tills idag. Och nu säger Jesus att han vill befria er ifrån den här upplevelsen och hela er. Så det kommer fram 8 stycken av studenterna. Och vi börjar be för dem. Och Guds ande faller över dem i lektionssalen. Precis som på den här dagen. Det är ett våldsamt bönemöte, kan man ju uttrycka det då. För att här är det plötsligt så att onda krafter inte vill släppa greppet. För det var ju det som inträffade. Det gjordes en sorts överlåtelse av barnen till de här gudarna. Och nu är det dags för dem att lämna de här i vuxen ålder. Med makten att lämna dem. Så Gud kommer över dem och befriar. Under en halv timmes tid så pågår alltså befrielse av de här 8 eleverna. Och det är ganska speciell upplevelse att se hur Jesus har makt också över demoner. Men många demoner vill gärna tala om att de inte är med på det här utan vill vara kvar. Att de har större makt. Så de försöker protestera då under en tid. Så det tar lite stund. Men så småningom så är det här processen över och de är helt befriade. Under tiden så står min tolk och ber förstås. Och han ber väldigt, väldigt högt i tungor. Så Gud, kom nu med din makt och visa din härlighet. Och jag vet ju inte vad han säger, men jag anar att det är det han ber. Så jag står sidan om och förstås finns med i den här bönesituationen. Och låter och klassen vara med i bön för sina vänner medan befrielsen pågår. Det står en kille här alldeles intill mig, ungefär som till Helena här nere. Och tittar väldigt noga och lyssnar väldigt noga på min tolk när han talar i tunga. Så när han har, när det hela lugnar ner sig, de här personerna är tillbaka, hela det befriade och min tolk har lugnat ner sig och alla andra bön som pågår. Så stannar min tolk, förlåt, den här killen liksom tar ordet och säger att förstod du, frågar han min tolk, vad det var som sades? Eller vad du sa när du talade tungor. Och han sa, nej, jag bara tackade Gud i tungor och bad för den här situationen. Ja, sen då ska jag berätta. Så berättade han den följande historia för oss allihopa. Jag sa, jag kommer ifrån en by som ligger där uppe i Himalaya någonstans. Och när vi gifte oss, min fru och jag, för 1,5 år sedan ungefär, så var hon den enda kristna som fanns i byn. Och jag blev nummer 2. Ibland mitt folkslag också. Och det finns, då kanske ska säga, 29 olika språk i Nepal. Och alltså ingen då i mitt folkgrupp har hittills blivit kristen. Min fru var först. Så jag blev kristen efter vårt bröllop. Och då säger min fru till mig att du måste åka ner till den här kyrkan och sen nere i Kathmandu och gå på deras Bible College, 4 månaders bibelträning. Och han berättade att jag får gå ett par dagar ner till bussen för att kunna åka till Kathmandu. Så jag kan föreställa att det tar ungefär en vecka bara för att ta sig fram och tillbaka till bibelskolan. Och nu är jag här, sa han. Och det här är vad du sa till mig, säger han till min tolk. Du berättade för mig om vad Gud har kallat mig till. Och det här är vad du sa. Så han berättar att Gud säger åt honom att han ska åka tillbaka. Han är pastor. Han ska starta en ny församling. Inte bara där utan i byarna runt omkring. Och så ger Gud honom instruktioner. Så han återberättar exakt vad min tolk då har talat på hans språk. Som han inte kunde. Till honom. Det är ganska häftigt. Så kom tillbaka i oktober. Helena, jag, Maggan, Leif var där. Lite team som var där. Hade 2 pastorsmöten som var i bibelskolan. Då är det 3 stycken som var ifrån den här byn. Och de nya församlingar som har startats. Jag tror att det var ungefär 200 som hade kommit till tro från bibelskolans slut. Tills nästa bibelskola börjar. Någonting sånt. Och nu när jag var där för några veckor sedan. Så är det ännu några stycken som har kommit till tro. Det här är inte historia då. Utan det här är våran historia just nu. Och vi är Mosaik. Och många fler i vårt land. Vi är involverade i det här. För det här är våra vänner. Som är med precis om samma sak just nu. Eller. Jag var hälsade på. En del av er är ju djupt involverade i det som hände med bland badifolket, en väckelse som pågår. Och då unga flickor och pojkar som säljs vid väldigt ung ålder till prostitution av föräldrarna för att de ska kunna få mat.
Och hur Jesus har kommit in och församlingen här har börjat då att ge motsvarande summa pengar och sagt att om vi får om vi ger dessa motsvarande summa som bordellen skulle ge, kan ni då låta oss ta hand om era barn och få uppfostra dem genom skolutbildning och genom Jesus. Och jag var hälsade på alla hemmen som finns i Kathmandu när jag var där. Och då berättar de för oss då lite grann om vad som händer med en del av de här eleverna. Och det är ju liksom så fruktansvärda historier hur små flickor, då en flicka hade alltså blivit utnyttjad ungefär 100 gånger om dagen av män som köpte hennes kropp. Men nu är hon här, hon skrattar och hon liksom har mött Jesus och hon möter något annat. Sen funderar man på förstås liksom vilka sår sitter kvar i människor. Men Jesu makt att hela och frälsa och upprätta den är uppenbar. Och inte minst när man ser det här kärleksfulla, fantastiska, glädjefyllda bönen och skolgången och leken och sången och dansen som finns där, så tänker man det finns helande också för sånt som ju förstås annars skulle förstöra människors liv i djupet. En av flickorna var sjuk den här dagen när jag var hälsade på en av de här fyra barnhemmen och skolorna då som finns, eller fyra barnhem och en skola som finns där. Eller så hade varit sjuk veckorna innan. Och när jag möter henne så berättar rektorn att ja, det är en ganska fantastisk historia. Därför att hon fick akut åka in på sjukhus därför att hennes immunförsvar är nedsatt. Och då tänker läkarna med den bakgrunden att det här är HIV som hon är smittad med. Så de gör fyra undersökningar på henne. Och de ber ju för henne att hon ska bli hela förstås. Hon säger, ja det är HIV. Och det är det som gör att immunförsvaret är nedsatt på grund av erfarenheter på bordeller och sexuellt överförbara då sjukdomar och så. Men så kommer hon tillbaka samma dag. Och säger, nej hon har inte HIV. Utan Jesus har liksom helat henne ifrån det eller bevarat henne ifrån det. Men läkarna var absolut övertygade om att det HIV den här flickan har. Och varje dag så får vi se de här liksom Guds ingripande. Och bara lite tecken på hur bra det är. När vi var där då så hade de satt ut en annons för de hade inget hem. De kunde ta hand om alla de som nu behöver hjälp. De hade satt ut en annons för de som har ett stort hus där vi kan ha många flickor och pojkar då som behöver någonstans att bo. Och det hördes någon av sig som sa att ja, tyvärr så har vi lagt ner vårt arbete med ett barnhem. Så vi har ett stort mansion, som är motsvarande sorts min herrgård då, i utkanten av Kathmandu, mellan Kathmandu och Bakta på. Så jag var där och tittade. Och det är väl närmast slottsliknande huset. Så tänkte man, det här är kungabarn. Det är kungabarn som bor här. Och med all rätt, fantastiskt att se. Det är en kung som också vakar över dem som får väldigt, väldigt illa. Så pingstdagen pågår. Och jag tänkte nu då, det här får ju vara inledningen. Jag skulle kunna korta ner fortsättningen, för det är varmt där inne. Vad är det de predikar för någonting? De predikar att Gud kan göra vad som helst. Men de predikar också en sak till. Och du som lyssnar i noga uppväxling, att du märker kanske att någonstans där när Petrus börjar svara på när de säger att de här som tar i tungor, de är ju bara berusade. Och det är sådär vansinnigt undanglidande svar på något sätt på sådana här texter. Ja, men vi som har mött kraftigt berusade människor, vi vet, är det någonting de inte kan så är det att prata nya språk. Eller hur? Åtminstone begripligt. Det är oerhört besvärande att möta människor som super sig fulla och kommunicera med dem. Så att de skulle kunna liksom flytande andra språk i sina häpnadsväckande undanflykt. Det är någonstans så glider texten undan, därför att sen börjar en predikan. Jag vet inte om du är likadan, men jag märker på mig själv när jag läser predikningarna i Apostlagärningarna att man har tendens liksom att låta en text som det är en sorts återberättande text att man inte riktigt fångar upp. Men jag tänkte att jag ska försöka fokusera lite grann på vad Petrus faktiskt säger i Apostlagärningarna 2. För han lyfter fram att bakom den här berättelsen om vad som händer så finns en gudshistoria. Och det handlar om Jesus. Så att apostlarna hade en förkunnelse i samband med under och tecken som är så oerhört viktigt. Det var inte bara liksom det yttre som hände, att de såg undren, de såg tecknen och de är viktiga. Men det finns en historia bakom, och det är Jesus-historien som står där.
och hur de använder gamla testamentet till att förklara att det som sägs, det som sker här framför era ögon, det är det som redan har skett. Och det första Petrus pekar på, det är att Joel profeterar 700 år före pingstdagen om vad som skulle komma. Gud ska utgjuta sin ande. Kan vi tycka att 700 år är ju lång tid innan det blir uppfyllt. Och det är klart, lever man i den tiden så är det ju lång tid, man får inte uppleva det. Men det är samtidigt så att Gud förbereder sitt folk så att när det händer så ska de vara redo. Han säger, det kommer en dag när jag utgjuter min ande. Under och tecken ska ske. Ni ska se människor som profeterar, ni ska se tecken i skyn. Ni ska höra om jordbävningarna och månen och ni ska se de där tecknen. Och så kommer Herrens dag. Den stora och härliga. Det är en stor och härlig dag när Herren kommer. Alltså det syftar till Jesu återkomst. Det syftar till världshistoriens slut. När nästa fas av evighet tar vid. Sen går han vidare och säger att vi har sett frälsningshistoria framför våra ögon. Vi har sett Jesus komma. Och ni alla förresten, säger han till de här 100 000 som är och lyssnar. Ni har också hört om de berättelserna. Ni har hört om vad Jesus gjorde. Ni har hört hans under och tecken. Ni vet om dem allihopa, säger Petrus till dem. Ni har hört vad Jesus gjorde. Hur han gick omkring. Han botade människor. Han upprättade människor. Ni är vittnen till vad Jesus har gjort. Och det tycker jag är en tänkvärd liten sak. När jag predikar. Ofta predikar jag till människor som läser Bibeln. Men egentligen så är det så att människor, vem som helst som är skapare av Gud, har en sorts aning om Gud. Ni vet saker om Gud redan genom att vara skapare. Och jag tror en otroligt viktig punkt när vi berättar om Guds verk, att anknyta till det och påminna om det. Och inte minst här, så är det klart, det här är Guds folk. Det är ju människor som är förbundets folk, de är löftets folk. Och det kommer Petrus tillbaka till flera gånger. Ni vet det här. Hela er historia är fylld av profeternas ord om vad Messias skulle göra. Han som skulle komma för att återupprätta sitt folk. Ni har hört om det och nu har ni sett och hört om Jesus. Och då vet ni att Jesus är den Messias. Till och med kung David, säger Petrus här, finns med i det här. Och för många av dem som står och lyssnar nu, de bär en dröm om att en dag ska Gud återupprätta kung Davids rike. Och Messias som är Davids son, han ska komma och vara instrumentet för det. Man säger, David var också medveten om att det är någon som är mycket, mycket större. Även om han var en stor kung så kommer någon som är mycket, mycket större, nämligen Messias själv. Och det är Jesus som är han. Kung David vittnar om det här i sin profetiska psalmdiktan. Han säger, Herren sa till min Herre. Alltså han underordnar sig den Messias som ska komma längre fram. Och Petrus säger, ni vet om det här, ni kan skriften. Ni vet om att Jesus är uppfyllelsen. Och sen vad som hände i Jesus, det är själva grunden för att det här som nu händer genom den heliga ande ska hända. Det finns en direkt koppling till det, till Jesus berättelsen och Jesus historien, för att den heliga ande ska utgjutas. Det är Jesus, hans död, hans uppståndelse, hans himmelsfärd. Nu har han fått auktoriteten av Fadern att utgjuta det ni ser och hör, nämligen den heliga ande. Så när vi samlas idag över hela världen förstås och firar det här och ber Gud, fortsätt utgjuta din ande, så åberopar vi det som Messias har gjort, alltså Jesus har gjort. Vi åberopar profeterna, vi åberopar Joel, vi åberopar kung David. Vi åberopar alla de som säger, Gud, du har lovat att göra det. Och så säger Petrus en liten intressant sak. Jag hoppar lite grann här nu då från en del detaljer, men en sak som jag tänkte var otroligt viktigt är i vers 24 så står det att Gud uppväckte Jesus, och så använder Lukas ett ord som heter ordimas, som betyder födslovånda. Han säger inte bara uppväckt, han säger att Lukas använder ett ord som handlar om hur det är när man föder. Alltså det här är början på avslutningen. Uppväckelsen från de döda är födslovåndor som Jesus pratar om inför att han ska komma tillbaka. Han är början, han är den första bland sina bröder som har uppväckts. Och så kommer den heliga ande, det födslovåndor verkar som föder fram.
Det är Lukas bild. Och sen, Gud har uppväckt Jesus som den första. Han kommer ut ur sin heliga ande för att ni ska gå och ge liv till människor som kommer i sin tur att uppväckas till all evighet den dagen som det inträffar. Och det är födslovånder som kommer att ske allt snabbare på väg till Jesu återkomst. Så den här berättelsen i Apostlagärningarna, den drar in oss i Guds återkommande. Drar in oss i en profetisk bild av vad Gud håller på att göra. Och vi lever i ett land där utmaningen att tro på Jesus kan uppfattas som att bli större och större för allt för varje dag som går. Varför ska vi tro på Gud när vi har ett så bra land, till och med vann Melodifestivalen igår? Har vi några bekymmer överhuvudtaget? Ja, tänker vi lite grann på ekonomi och framtid, och vi tänker på jobb, och vi tänker på studier och matematikkunskaper i svenska skolan och såna här saker. Vad har Jesus med Sverige att göra, kan man ju fundera på. Och kung David och Messias, alltså kyrkan blir på något sätt en miljö som uppfattas och föras långt ut i marginalen. Men i själva verket så är det ju tvärtom. Centrumet är inte vad vår kultur tycker är centrum, utan centrumet är Gud. Och jag vet nog om du har hört mig säga det i den här predikan, men jag hoppas du har hört mig säga det. Att alltihopa kommer från Gud. Det är Gud som har skapat oss, och ingen människa blir riktigt, riktigt människa förrän hon har mött Gud och återupprättats till det hon är skapad till, som synden tog ifrån oss. Jesus har gjort det möjligt. Den heliga ande gör oss sant mänskliga i det att vi blir ambassadörer och budbärare om Guds frälsning och skapar trons gemenskap där människor får tillbaka sin väg. Vart är jag på väg? Varför finns jag? Alltså att de frågorna besvaras. Och apostlarna besvarar det. Så här, du är ämnad för att följa Jesus som lärjunge. Du är ämnad att vara med i ett sammanhang som gestaltar det. Du är ämnad att vara med och upprätta människor och ge dem apostlarnas undervisning, det dagliga brödsbrytandet, de heliga gemenskap i jublande uppriktig glädje, festen inför Guds ansikte, men också festen när vi hör berättas om hur Gud återerövrar till exempel de sargade flickorna då i Badifolket eller Etiopien undret eller vad det nu är, eller här i Uppsala. Alltså, Gud vill använda dig. Gud vill sätta dig i ett sammanhang som synliggör hur hans rike ser ut. Och som är en försmak, i all enkelhet kanske och all bristfullhet, så finns det sammanhanget. Kyrkan finns där för att vara ett hoppets tecken. Att du inte är utlämnad människa. Du är inte utlämnad ytterst, utan Gud är för dig. Och han har gjort allt, och han vill dig, och han vill använda dig så att du inte bara får liv utan också får ge liv vidare. Och den här berättelsen, den handlar precis om det. Vad Gud kan göra med människor som svarar ja på hans inbjudan. Och varje människa som tar emot honom, lever för honom, tillsammans med andra, kommer att få se hur världen förändras. För Gud låter människor faktiskt bli frälsta dag för dag. Jag fick också en hälsning på Facebook i morse. Fast inte från Afrika, inte från Etiopien dock. En god vän som jag träffade i Thailand på Wycliffes möte. Ordförande Wycliffe i Sverige och inbjuden dit, var med en vecka på överläggningar med 400 andra från Wycliffe i världen. Och missionsuppgiften att ge Guds ord till alla människor på deras språk. Och den träffade jag killen. Så skickade jag en hälsning bara. Det har varit fantastiskt. Jag har varit i Zambia, tror jag det har varit, Zimbabwe möjligtvis, haft väckelsemöten, och massor av människor har kommit till tro. Facebook är ju fantastiskt när det används på rätt sätt. Och få daglig rapport om vad Gud gör. Så tänka, snart är det våran tur i Uppsala och världen och säga, det här händer här. Massor med människor kommer till tro. Men först får vi kanske börja med en och en. Men vi ber verkligen om det, att den heliga ande ska utgivas, för det föder vår tro. Öppna våra perspektiv, och det tar oss långt tillbaka i historien, men det tar oss också rakt in i berättelsen om vad Jesus gör just nu och vad han kommer att göra. För han är kung.
Och när de hör det här predikan om allt det här, då ropar de ut, bröder, systrar förstås, vad gör man nu när man vet det här? Att vi har dödat Messias, men Gud har låtit dem uppstå ut ur den heliga ande. Vad gör man då? Ja, säger Petrus, då finns det bara en sak att göra. Omvänd dig. Döp dig till Jesus Kristus och bekänn din synd. Ta emot förlåtelsen genom Jesus. Han har dött för att du ska få liv. Och låt oss få lägga händerna på dig så du också får den heliga ande. Sen behöver du inte fundera längre över vad du gör med ditt liv, för sen är det fullt. Tills dess du möter Jesus. Behöver man inte fundera över det, för då har man någonting att göra. Under det att man gör sina vardagliga sysslor och deltar i missionen. Sen kommer Jesus tillbaka. Och det här livet lever man i församlingen. Och det är en intressant liten iakttagelse som man ska sluta med. Och det är att man möter de här människorna i Nepal och Etiopien eller var det någonstans där väckelsen pågår. Så ändras deras almanacka och deras liv. Alltså den flyttar in i ett församlingsliv. Och jag tror att det är ett av de stora problemen vi har i västvärlden. Det är att vi tror att jag kan leva kulturellt sett så att jag lever med Gud. Att han skulle ha del i hur jag lever mitt liv i våras livet, det känns lite märkligt. Men Jesus tar tag i det. Han säger att det är inte okej. Utan jag vill skapa ett folk som följer mig. Det handlar om oss. Det handlar om kyrkan. Och det där är viktigt. Att vi lyssnar och hör på det. Sen får Mikael fundera att fortsätta med egendomsgemenskapen framöver. Men den ingår. Att dela det man har, förstås. Och så låter Herren var dag människor bli frälsta. Och under och tecken sker. Den är fortgående apostel. Ska vi stå på betsandans?